vänsterkanten. Längre boll till en onside stående. Dardan, där är Pivkovski. Pivkovski är det som är målet. Han var på rätt sida i matchminut 11 och det är 1-0 för hemmalaget. Eritran med ett kliv framåt. Pivkovski måste ha sticka mot målet och få passningen också. Där har vi 2-0. Det syntes tidigt att de skulle samarbeta. Mustafa och Pivkovski. Bra löpning av Mustafa och bra uppbyggt också av Eritran från mittlinjen. 2-0 för Lund. Skott utanför. Nå fram till Moses som är på rätt sida. Och då har vi en reducering och det är givetvis Kuplakall och har inga problem med det. Och så uppstår friläge från ingenstans. Filip Pivkovski för sin tredje poäng i den här matchen. Han kommer rumvinka men gör ändå målet 3-1. Efter den hörnan så blir han fri mer eller mindre från mittplan. Och det är väl assist på Placalo. Omställningsläge nu igen när Linköping är lite långa. Den passningen är bra från Pivkovski till strid hela vägen in till 4-1. Och det är samma melodi återigen. Dala Mustafa med sitt andra. Och det är närmast en karbonkopia på vår spelare ute i Burehed igen. In centralt, Rebin Assad. Här då. Skottläge, Kondrup utanför. Pivkovski spelar in centralt. Kondrup, Eritran kanske i skottläge med vänsterfoten! En liten bit utanför. Upp en gata om han går utanför och det har han också Kristoffersson i mål. Han var offside senast han hittade nätet och nu bak till Rako. Ja, de är ju rätt så bra tryck framåt. Rako med skott. Som